Det här skulle jag säga, jag är forward, jag har Matte Samuelsson i ryggen, är en av de situationerna som jag helst inte skulle vara i på en innebandyplan. För jag känner på mig att jag kommer få det tufft när jag får bollen. Hur tänker du i det läget? Vi säger att du har Enström här framför dig, eller någon bra finne eller något sånt där då. Bollen är på väg upp till er. Hur tänker du då? Jag möter ju ofta, som du säger, rightare liksom. Mm. Eftersom jag är högerback. Mm. De får bollen. De vill ju in och dra sitt dragskott liksom. Utskär så att de inte kan gå inåt. När de går höger backhand så knycker jag bollen och går på kontra. Okej, du tänker lite offensivt redan i det här skedet. Ja, absolut. Men du gör ingenting liksom. När bollen kommer de möter, då ligger du på avvakt. Jag gillar inte kanske att vara jättetajt i ryggen liksom. Nej. Jag tar gärna en halv meter, en meter. Ser vart han tar vägen liksom. Mm. Försöker visa att jag har forehand, styra mot backhand. Bang, det finns ju väldigt få som gör mål backhand liksom. Ja. Eller det fanns en, men han har slutat. Vem? Ide. Niklas Ide. Just det.